Knark, smuggling och prostitution. Jag går upp till högsta chefen på transport för att höra om det här är fackets officiella ståndpunkt. Givetvis förekommer en viss form av ambulerande prostitution också. Men det är ju sant det som beskrivs. Det är ju på det sättet. Ja. Men är det transports officiella bild av att det är så här? Ja, det är det. Det är det. Hur menar du då då? Jo, men alltså de lever ju, de här chaufförerna, det är någon form av modern slavhandel utifrån hur de utnyttjas. Mm. De bor i bilarna och de gömmer sig när polisen kommer och de har dålig inkomst. Men det är det enda alternativet de har. Och då kompletterar de upp med exempelvis spritförsäljning eller droger. Eller till och med så illa som prostitution. Vi har det som exempel och diskussioner när vi diskuterar med omgivning och motparter och medparter och regering och riksdag. Vi talar om att det här förekommer. Ja. Men är inte det allvarligt att ett av Sveriges största fackförbund sprider rykten? Nej, vi sprider inga rykten. Du sa själv att ni pratade att det var rykten. Om någon kommer till mig och talar om att jag var med om detta, det här hände. Vad vi kan göra då, det är att vi kan informera polisen. Vilket vi gör, och gör vi ofta lokalt. Mm. Ja. Jag kan inte från Stockholm åka ut och sätta mig på en backe i skogen och se hur det går till. Men varför inte överhuvudtaget uttalar ni om sånt mig som ni inte vet? Ja, men varför låter ni inte polisen inte tala om det? Alltså, du är helt fel ute på det. Du kan inte fråga mig om detta. Precis som du säger till mig här. Precis som du visar mig det här. Vad vet jag om detta? Och jag får massor varje dag. Och då förmedlar du bara vidare? Mycket uppgifter och mycket frågor som jag samlar på mig. Och när jag träffar en politiker eller när jag träffar en polis eller vad, så tar jag upp det. Att det här sa man till mig. Är detta riktigt? Stämmer det? Har ni koll på läget? Det är vad jag kan göra. Men då tycker jag att då sprider du rykten. Ja, men du tyckte. Mm. Vi kommer inte längre i den här diskussionen. Det jag fått se på Stig Center är polska fäder som längtar hem till familjen. Medan de väntar äter de sin hemlagade mat för att slippa kasta bort sin visserligen lägre men inte dåliga polska lön på sötsliskig svensk korv. En del tjänar säkert en hacka på att sälja en flaska polsk vodka om någon kommer och frågar, vad vet jag. Men en sak är säker, det går inte att generalisera om människor från ett annat land. När en svensk fackförening använder svepande anklagelser om knark, prostitution och stölder för att hålla polska lastbilschaufförer borta från de svenska vägarna har det gått för långt. Det är min högst personliga åsikt. Ryktena finns ju lik förbaskat kvar. Ja. Och de sprider om inte vidare. Polisen gör någonting. Men om polisen inte Nej, kommer fram till något så kan ni fortsätta sprida det här vidare. Det här var ju meningslöst. Du tycker det? Ja. Jag tycker det är oerhört allvarligt. Ja. Men okej. Okay. Är vi färdiga? Du tycker det? Ja. Du tar inte tillbaka någonting? Nej, inte någonting. Inte någonting. Jag har den uppgiften och det är mina medlemmar stolta över att jag bidrar till att de får bättre förutsättningar. Okej, men då vet jag. Då är det Transports officiella hållning att jobba på det här viset. Det är vår hållning att överhuvudtaget i varje läge ta tillvara våra medlemmars intresse. Okej. Tack ska du ha. Jag ska ta av dig myggan i alla fall. Ja, det ska du göra. Tack ska du ha. Kom på så bra program. Du får titta på det.